Varmt välkommen till 20 dagar i konsten att tomglo, att inte göra någonting alls. Och vi har kommit till hälften utav våra 20 dagar. Vi är inne i dag 10 idag. Hur går det för dig? Är det svårt att sätta in en ny rutin i din vardag? Eller börjar du få lite en känsla för att nej, men jag kan faktiskt undvara 5 minuter av min vardag till att inte göra någonting alls. Att minska stress och öka fokus. Idag tänkte jag att vi ska göra en reflektionsövning och betrakta en tanke. Och när man tar tid att betrakta en tanke i taget, då får man också mer kontroll över vad man gör för val. Och när man börjar också bli lite medveten om vad man gör för val, då är det ju mindre chans att man agerar på autopilot och gör saker utav gammal vana. Så jag skulle vilja att du sätter dig bekvämt. Rulla bakåt dina axlar något så att du släpper spänningar i nacke och axlar. Se till att ryggraden är rak. Och placera hjärtat ovanför bäcken och huvudet ovanför hjärtat. Bli sedan bara medveten om hela dig. Hur hela du hänger ihop. Från toppen av dina tår upp över knän. Lår, stussäte, med magen, ryggrad, bröstkorg, nacke, bakhuvud, hals, ansikte och till toppen av ditt huvud. Hur hela du hänger ihop. Föreställ dig sedan att du sitter på bio och framför dig så ser du en tom duk. Vänta sedan på vad som dyker upp på denna duk. Bli medveten om den här tanken. Välj en tanke i taget. Betrakta sedan tanken. Vad handlar den om? Hur påverkar den dig? Vilka känslor dyker upp när du tänker denna tanke? Hur vill du agera? Kan du välja att låta bli och handla efter det du tycker du ska göra först? Tacka sedan för att just den här tanken kom till dig just nu. Du tar ett djupt andetag in genom näsan så att magen riktigt höjer sig. Andas ut. Du har nu betraktat en tanke och den här övningen kan du göra med flera tankar, framförallt om det är tankar som är återkommande. Du har också sänkt pulsen, minskat stresshormoner, så tacka dig själv för att du har tagit den här tiden till att vara medveten med. Och jag hoppas att du har fått ett bra verktyg du kan använda lite då och då. Kom ihåg att klicka på like-knappen, prenumerera på kanalen och så syns vi här imorgon igen för fler övningar. Och tills dess säger vi namaste!